Hej och välkomna till detta webbinarium om att lyfta vandringsled med hjälp av naturvägledning. Vi som håller i webbinariet, vi jobbar på SLU, Centrum för naturvägledning. Och jag heter Per Sonvik och jag har med mig mina kollegor Katrin Jones Hammarlund och Per Bengtsson och Anders Arnell. Vi har också med oss, hej hej, där var Per. Välkommen. Katrin, trevligt. Vi har också med oss Mia Grebeck från Mälen, från Vallentuna kommun, som kommer att hålla i en presentation lite senare på det här webbinariet. Och jag vill inte minst välkomna alla er som är deltagare här på webbinariet. För det är ju tillsammans med er som vi kommer att skapa ett resultat på det här webbinariet. Välkomna allihop. Per, kan du stänga av din påminnelse som kom upp där? Då gör vi det. Sådär. Jag har köpt någonting. Då ska vi stänga ner lite grejer här. Och webbinariet handlar om hur vi lyfter fram de intressanta värdena längs med vandringsleder så att det blir ett mervärde för vandrarna. Och hur gör vi det pedagogiskt och på ett intresseväckande sätt? Och vilka verktyg finns att tillgå för planering av naturvägledning, för samarbete och för finansiering? Webbinariet bygger vidare på ett annat webbinarium som vi höll i våras. Det var 27 april förra året som vi höll i ett webbinarium om LONA-bidrag för naturvägledning på låglandsleder. Och där lyfte vi fram goda exempel genom presentationer från Falun, Ansättsfjällen i Jämtland, Leksand och Kalmar. Och det berättades också om det nationella ramverket för leder. Och det här webbinariet finns inspelat. Ni ser länken här på bilden. Det är så slu.se/cmv220427. Lite om tekniken på det här webbinariet. Vi spelar in det. Om man inte vill synas i bild så kan man stänga av sin bild. Och ha gärna ljudet avstängt under webbinariet tills vi har frågestund och ni vill ställa en fråga. Men ställ framförallt frågorna i chatten och sen kan vi då välja sen att lyfta fram och ni vill ställa den frågan själva. Efter webbinariet så kommer ni få en utvärderingsblankett där ni kan tycka till om webbinariet. Skriv gärna vad ni tyckte så läser vi med intresse det. Om ni har tekniska problem så är det främsta tipset att kliva ur mötet och sen gå in igen. Det brukar lösa det mesta när man har problem med Zoom. Men ni kan också i värsta fall ringa min kollega Per Bengtsson och ni ser mobilnumret där. Ja, och vilka är ni då? Jo, det har kommit många anmälningar. Det här är, om ni kan se vad som står här så kan ni se att det är organisationer som ni representerar som finns runt om i landet. Det är jättekul att det är så många som har anmält sig. Det är ovanligt många skulle jag vilja säga. Men vi vet ju inte jättemycket mer, men vi skulle vilja veta lite mer. Så därför har vi en liten undersökning som vi skulle vilja att ni svarar på nu, här och nu. Kryssa gärna i här vad som stämmer på er. Så ser vi resultatet om en liten stund här när ni har fyllt i. Det är ju lite kul att få klicka sånt här också. Tycker jag i alla fall. Men jag tänkte inte klicka nu utan jag tänkte låta att ni ska göra det. När du börjar stanna av här, då kommer jag att presentera resultatet. Nu har 85% svarat. Får se om det är några fler som vill klicka i. Mm.
Ja, då avslutar jag det nu. Sista chansen att trycka. Så. Och där delar jag resultatet. Ser ni resultatet, Katrin? Jajamän. Jajamän. Och ni ser att det är många deltagare här på webbinariet från kommuner. 47%. En del från länsstyrelse och företag också. Och sen så ser ni att när det gäller erfarenhet av att arbeta med vandringsledare och stigar så har över hälften av er arbetat med flera stycken ledare och stigar. Så det är ganska erfaret, ett erfaret gäng skulle jag vilja säga på det här webbinariet, och det är väldigt roligt att se. Så att jag ser verkligen fram emot att vi i den senare delen av webbinariet kommer att få dela erfarenheter med varandra och ja, lära känna varandra ännu bättre. Och så här ser programmet ut för webbinariet. Vi kommer att börja med en kort presentation av naturvägledning och om Centrum för naturvägledning och hur man planerar naturvägledning. Lite tips kring det. Sen kommer vi ha en presentation om LONA, LONA-bidrag. Och sen så kommer vi ha ett pass med där vi kommer få höra om arbetet med Roslagsleden och planering av naturvägledning för Roslagsleden. Det är Mir som kommer att berätta om det. Sen har vi en kort paus och sen kommer vi få höra om lite andra projekt kring leder och stigar runt om i landet. Och sen har vi erfarenhetsutbyte med gruppindelning där ni kommer bli slumpade ut i olika grupper och få prata med varandra utifrån två frågor som jag har planerat. Och sen ses vi alla tillsammans och lyfter fram intressanta saker som ni har pratat om och rundar av. Jag tänkte nu börja berätta om naturvägledning. Och vi jobbar ju då på Centrum för naturvägledning och flera av er har säkert inte kommit i kontakt med det begreppet innan, men det är ett samlingsbegrepp kring mycket av det som ni säkert jobbar med. Det handlar om guidningar, skyltar, audioguider, utställningar och foldrar som kommunicerar om natur och kulturlandskapet. Och som kommunicerar på det sättet att det vill hjälpa och underlätta för besökare att uppleva naturen och kulturlandskapet. Men också underlätta för de här personerna att utveckla sin känsla för och sin kunskap om de här platserna i naturen och kulturlandskapet. Om vi ser till exempel på guidningen som en metod inom naturvägledning så träffar man ju guiden som besökare. Och guiden kan då anpassa sitt upplägg och sitt innehåll utifrån ett samtal och en dialog med besökarna. Men de som jobbar med att ta fram skyltar och utställningar och audioguider, de har en liten annan arbetssituation. De kallar vi också för naturvägledare. Men de möter oftast inte besökaren, utan man behöver då som naturvägledare tänka efter ännu mer och planera utifrån vad man vill ha sagt och utifrån de besökare på till exempel vandringsleden som man tror kommer att passera där och ta del av skylten eller vad det kan vara. Så det är därför vi tycker det är extra viktigt att hjälpa er med att planera för bra naturvägledning. Och ni kan läsa mer om naturvägledning på den där länken som ni ser här. slu.se/cmv och sen naturvägledning. Precis, och många av er skulle jag vilja kalla naturvägledare. Om ni jobbar med skyltar, på olika sätt information kring för besökare om intressanta värden längs med leder. Och kanske också planera för guidning. Och vi på Centrum för naturvägledning, vi är en del av Sveriges lantbruksuniversitet och vi började vår verksamhet 2008. Och det var ett initiativ från Naturvårdsverket att starta det här centret på SLU. Och vi jobbar just nu med resurser både från SLU, Naturvårdsverket men också Havs- och vattenmyndigheten. Och om man ska sammanfatta vår verksamhet så är vi ett kunskapscentrum och en mötesplats för
naturvägledning och naturvägledare. Och vi finns som ett stöd för er och erbjuder er att delta oftast gratis på webbinarier, kurser, ta del av våra publikationer vi har tagit fram, vår omvärldsbevakning och vår rådgivning. Och vi tar också fram en del metoder som man kan använda inom naturvägledning. Och någonting som ligger nära nu i tiden, det är att vi håller ett webbinarium den 25 januari om hur man kan jobba med naturvägledning om biologisk mångfald. Och det är utifrån det senaste på FN-toppmötet som har varit i Montreal om biologisk mångfald. Vi vill uppmana er alla att ha fortsatt kontakt med oss, och det gör ni genom att prenumerera på vår utskick. Inför det här webbinariet så gjorde vi ett ganska brett utskick, men vi kommer inte fortsätta kommunicera på det sättet eller locka på det sättet, utan vi vill gärna att ni som är intresserade av att få reda på mer om våra framtida arrangemang som den här typen av webbinarier, att ni prenumererar på vår utskick. Och det gör ni genom att gå till länken där det står sdu.se/cnv-utskick eller att man använder QR-koden. Jag kommer att påminna om det igen på slutet. Men anmäl gärna om ni vill ha fortsatt information från oss. Och då får man det genom vårt nyhetsbrev Naturvägledaren, men också ett annat som heter Nytt från CNV. Och det kommer ett utskick ungefär en gång i månaden. Och det kommer faktiskt ett nytt från CNV senare idag. Så missa inte det. Missa inte att prenumerera. Och Naturvägledaren är tematiska utskick där vi går på djupet inom vissa ämnen. Och vi har haft utskick senast om klimat till exempel. Hur man kommunicerar om klimat och gör det intressant och engagerande för olika besökare i natur. Vi har haft om utvärdering och besökarstudier. Hur man kan jobba med hälsa i natur, digitala verktyg, naturvägledning i brukad skog, att kommunicera om allemansrätten. Men också om LONA-stöd och LONA-bidrag, projekt inom det, och hur man kan samarbeta i Norden och vad man kan lära sig från de olika länderna inom naturvägledning. Och till sist har vi haft ett nyhetsbrev om just natur- och kulturstiga. Och lite kort då om några saker man kan tänka på när man planerar naturvägledning. Ni ser en länk där överst där det står sdu.se/nvl-planering. Där kan ni gå in och där finns allt det som jag kommer säga nu. Men sammanfattande kan man säga att det handlar om att tänka ut först vad man vill kommunicera och för vem man vill kommunicera. Innan man väljer att till exempel göra en skylt eller en folder eller ta fram en webbsida eller planera guideverksamhet. Så man behöver utgå från berättelserna om de här värdena först. Och valet av metod att kommunicera ska ju bidra till det man vill berätta och underlätta den här kommunikationen. Och vi brukar sammanfatta den här planeringen i 6 steg. Och där det första handlar om att välja vilket område ska man kommunicera om, vilket geografiskt område. Och vilken ambitionsnivå ska man ha? Ska det vara någonting som man bara gör lite snabbt, eller handlar det kanske om att se över en hel vandringsled? Då kanske man vill sätta ambitionsnivån lite högre. Så de som jobbar med det här bör samlas och komma överens om vilket område ska vi egentligen kommunicera om. Och sen bör man ju titta på det området och se vad finns där redan. Vad finns det att berätta om området eller den här leden? Finns det naturvägledning redan innan att ta ställning till? Är det något av det vi vill ha kvar? Eller ska allting ersättas av nya skyltar eller nya audioguider och så vidare? Och vilka besökare finns här? Finns det besökare redan idag? Ja, vad bra. Men kanske vi vill ha ytterligare grupper till den här leden. Och vad är de intresserade av? Och finns det andra aktörer som också kommunicerar om den här platsen eller den här leden? Det kanske finns företag som har guideverksamhet och som kör sina aktiviteter där och kommunicerar på något sätt. Det kanske finns andra kommuner som också jobbar med det här. Tänk efter vilka som redan finns och vilka man kan samarbeta med.
och vilka förväntningar alla har. Sen får man ju beskriva vad man vill åstadkomma. Det är bra att sätta ett syfte och mål och välja vilka man vill kommunicera med. Och vi pratar här om tema, det står bestämma övergripande tema. Det handlar alltså om den tanken som man skulle vilja att besökarna har med sig när de har tagit del av naturvägledningen. Och var ska vi göra det här någonstans? Och ska vi samarbeta med andra aktörer kring det? Och sen så först då, i det här steget, steg nummer 4, så är det dags att välja hur ska vi kommunicera. Och ska vi dela upp den här kommunikationen och naturvägledningen på olika delplatser, till exempel olika sträckor av den här leden. Och även här är det bra att samråda med andra relevanta aktörer. Och nummer 5, det är att se, ja men har vi dels tagit hand om alla möjligheter som finns i det här arbetet. Men då krävs det något kanske tillstånd från markägare som vi inte har tänkt på. Ja, sådana där frågor är bra att ta ställning till. Och sen sista steget. Testa gärna och utvärdera lite längre fram. Och det här med testa, det är någonting som vi tycker är väldigt viktigt. Vi har tagit fram verktyg för det. Hur man kan till exempel jobba med att sätta upp prototyper och bjuda in målgrupper som man tror är rätt målgrupp för ens kommunikation. Och utvärdera det här innan man trycker saker och lägger ner mycket pengar på att ta fram produkter som kanske är svåra att ändra längre fram. Och vi har tagit fram en handbok för det här arbetet. Den finns på webben och laddar ner gratis. Man kan också beställa den från oss. Den handlar om att ta fram naturvägledning i natur- och kulturområden. Och den är producerad eller tryckt genom Naturvårdsverket. Ja, Katrin. Ja, det här är ju också ett seminarium om eller under vårt uppdrag från Naturvårdsverket kring Lona. Vi har Centrum för naturvägledning har ett uppdrag från Naturvårdsverket att stötta er som söker Lona-bidrag just när det kommer till naturvägledning. Och vi kommer höra ifrån Mir sen som kommer prata om Roslagsleden om hur Lona har bidragit till hur de kommunerna kring Roslagsleden kan jobba med det, avsätta enskilda pengar för det. Och det är många andra kommuner och även föreningar som vittnar om att Lona verkligen är bra för att jobba med tätortsnära natur men också skyddad natur, kommunala reservat och sådär. Och man ser också att det finns många olika samarbeten som kommer till just tack vare Lona. Man startar projekt tillsammans då. Både inom, alltså mellan avdelningar på kommuner men också externt med lokala och regionala organisationer. Och flera kommuner har sökt Lona-bidrag för att ta fram natur- och friluftsprogram. Och Örnsköldsvik kommun bland annat har tagit fram en naturvägledningsplan för hela kommunen. Det kan vara intressant att kika på om ni är intresserade av det. Och det finns information om det på vår webbsida. Jag ska visa den sidan snart. Bilden här till höger, det är från Ansättfjällen, hur man har jobbat kring att ta fram leder. Just där har man jobbat tillsammans med de olika byalag som har tagit fram skyltning och information som gör att man binder samman olika byar just när det gäller kommer till Ansättfjällen som ligger i Krokoms kommun. Och du kan byta bild där, Per. Föreningar och kommuner kan söka Lona-bidrag, lokala naturvårdssatsningen då. Och sista ansökningsdag är 1 december varje år i stort sett. Men och kommunen i har ju en Lona-samordnare som söker bidrag. Men det är också ideella föreningar som kan söka. Men då är det viktigt att ni kontaktar er kommun i god tid. För ni måste gå igenom er kommun. Och det är ju bra, jätteviktigt att diskutera kring vad som är viktigt just hos er att göra.
Och när det gäller leder och sådär så finns det ju, här har vi vandringslyftet i Dalarna bland annat som också har jobbat med Lona, där man har tagit fram gemensam skyltning i Leksand. De Leksand där de har använt likadan skyltning som man gör även regionalt i Dalarna. Ja, och vi har då inspiration på slu.se/cnv/lona. Där finns massa projekt som ni kan inspireras av. Och vi kommer också bjuda in till flera inspirationsträffar under året kring Lona. Så håll ögonen öppna och gör som Per Sonvik sa, att prenumerera gärna på våra utskick, för då får ni reda på när de här inspirationsträffarna kommer att ske. Och vi erbjuder också rådgivning just kring naturvägledning och Lona-projekt. Så ni är jättevälkomna att höra av er till oss. Jag tror jag stannar där. Ja, jag tänkte, Katrin, häng kvar här. Jättebra. Jag tänkte om det kanske är någon som har några frågor. Vi har tid till några frågor just kring Lona. Om det är någon som har några frågor kring Lona så skriv gärna i chatten. Vi kan vänta ett par minuter och se om det dyker upp några frågor. Så kan vi ta dem här nu. Vi har också med Katrin Lundin som jobbar på Naturvårdsverket just med Lona. Så kan också svara på frågan, antar jag. För det är ju väldigt intressant det här. Det finns ju, som Katrin säger, det finns ju väldigt många bra projekt som har genomförts med hjälp av Lona-bidrag. Jag kan ju fånga upp frågorna. Jag håller koll på chatten, Per, så kan jag fånga upp dem när de kommer. Det kommer en fråga här nu. Lona, ligger man ute med pengar och betalas bidrag ut direkt? Då får jag kanske Katrin Lundin skulle kunna svara på den. Ja, det är Länsstyrelsen som hanterar utbetalningarna. Vi på Naturvårdsverket gör en utbetalning initialt i början av året och sen så fördelar vi om pengar under årets gång. Men det är länsstyrelserna som betalar ut projektpengar när de här ansökningarna blir beviljade från kommunerna. Och då är det så att man kan betala ut 75% i början av projektet. Och sen när projektet är slutredovisat, allt är klart, så får man de sista 25%. Tack, vilket bra svar. Jättebra. Mm. När blir nästa inspirationsträff? Det vet vi inte riktigt än, men det brukar ligga i mars någon gång. Vi kan skicka ut information till er som har varit med här idag också kanske. Så ni får reda på det. Hur ser ni, Johan Lindell från Upplandsstiftelsen, hur ser ni kring möjligheten att framöver söka och få medel från Lona med tanke på att finansiering från regeringen verkar dräneras? Och vet vi, en annan fråga som kanske är kopplad till den, vet vi något om förändringar i Lona framöver i och med nya regeringsprioriteringar? Jag kanske får överlämna till dig, Katrin, igen. Det är ju ett minskat anslag på 1-3-anslaget på 45% i år. Och det kommer påverka framförallt Lona. Så att, vi har haft ganska mycket pengar de tre senaste åren. Och haft liksom extra ansökningsomgångar för att försöka få in så mycket bra ansökningar som möjligt. Eller till länsstyrelserna, det är de som bedömer ansökningarna. Men i år så beslutet är inte fattat ännu. GD tar beslutet 26 januari. Och sen kommer den här bidragsbeslutet från Naturvårdsverket ut till alla länsstyrelser i slutet av januari. Och sen efter det så kommer de börja fatta beslut om bidrag. Men för ordinarie Lona så ser det tajt ut, kan jag säga. Det kommer bli en minskning där, men det viktiga är ju också att man prioriterar de projekten som också redan är igång. Så bemyndigandet måste det finnas pengar för, och sen kommer det bli liksom en mycket mindre andel för nya projekt. Och sen framöver så vet vi inte riktigt då. Men ja. Tack så jättemycket, Katrin. Det var bra svar där också, tycker jag, tydligt och bra. Då tänkte jag lämna över nu till Mir Grebeck från Mälen som jobbar på Vallentuna kommun som utvecklingsledare inom friluftsliv. Och hon är en del av Roslagsledens samverkansgrupp. Välkommen, Mir. Tack så mycket. Välkommen att dela din presentation. Tack. Jag tänkte först bara att jag snabbt försöker presentera mig lite grann. Det här är så roligt att vara här. Det känns som att jag
väntat extra länge på just det här tillfället eftersom det blev inställt förra gången på grund av att jag blev sjuk. Så att det äntligen nu får vara här känns jättekul. Extra roligt också att det är så otroligt många människor här. Det kanske var bra att vi ställde in där i höstas så att fler kunde anmäla sig. Men Myr heter jag. Jag jobbar på Vallentuna kommun. Men just idag så har jag särskilt hatten på mig från Samverkan Roslagsleden som är ett informellt organ som försöker samverka så gott vi kan koppla till just vår Roslagsled som jag snart ska berätta lite mer om. Men ja, det där kritiska ögonblicket när man ska försöka få upp sin presentation kommer nu. Den var ju där alldeles nyss i testen. Så, nu ser ni min skärm, eller hur? Jättebra. Vår Roslagsled, som jag kommer gå och berätta lite mer om hur gammal den är och sådana saker, och vart den ligger, har funnits ganska länge. Och under flera år så har den varit lite, kanske lite på dekis. Vi har gjort så gott vi kan med att utveckla den. Den är älskad utav många och har alltid varit det, men det har varit för en ganska begränsad grupp som har hittat ut till den här leden. Den har inte varit direkt lika känd som Kungsleden och liknande. Men för några år sedan, framförallt där runt 2018 och sen så kommer pandemin och alltihopa, så började det hända saker i världen. Och det här med vandring verkade bara bubbla upp mer och mer. Och framförallt vandring i närområdet började liksom hända saker kring. Och de här nyheterna började även dimpa ner i närheten av oss här i Vallentuna. Och vi började se att det började bli en riktigt het trend att ut och vandra på sin semester. Och den där vandringstrenden kom liksom innan pandemin. Och sen kom pandemin och då var det ännu mer vandra nära. Och där kommer då Roslagsleden, framförallt här i Stockholmsregionen och även Uppsala, att bli en ganska viktig vandringsled. Så vi stod där och bara, det händer någonting i vår organisation. Vad betyder det här för oss? Det är plötsligt människor som vi kanske inte riktigt brukar se på vår led som vandrar våran led. Och först kom de här nyheterna om att det blev en het trend och sen så började det dyka upp liksom riktade nyheter om just Roslagsleden. Och piken var nog där när Naturkompaniet började använda Roslagsleden i sin marknadsföring. Men också den här nyheten från Uppsala Nya Tidning om att singlar som söker vandringspartner och att Roslagsleden lyftes som en bra plats för att kanske hitta sin nya kärlek. Och allt om resor lyfte Roslagsleden på sin lista över de 15 vackraste vandringslederna i Sverige och liknande. Och där började vi förstå att oj, det hände verkligen någonting kopplat till Roslagsleden. Och när man kollar och googlar runt lite på Roslagsleden så lyfter vi fram det här. Här är bilder från vår underbara, vackra vandringsled. Och jag förstår absolut att man skulle kunna hitta sin drömpartner i den här miljön. Men sanningen att säga är att det här är det vi vill visa upp. Men för många vandrare som ger sig ut på vår led så kanske det oftare möts av det här. Där det inte alls är riktigt lika upphetsande. Det kan ju vara väldigt romantiskt att halka runt i en lerpöl också, givetvis. Men det kanske inte riktigt är det här som förmedlas i de här drömresorna eller som Naturkompaniet lyfter fram när de berättar om Roslagsleden. Och vi är en liten ny organisation, eller de som har jobbat länge med Roslagsleden, vi har bytts ut lite människor och liknande, och en del av den där historiska vetskapen om vart Roslagsleden kommer ifrån, hur den byts upp och sånt, de människorna jobbar med annat eller har gått i pension eller är inte riktigt lika engagerade i den här. Så vi var också en liten ny grupp som började fundera på vad betyder det här för oss. Och därför så börjar vi mer och mer samarbeta. Och vart är jag nu då? Vad är det för plats jag pratar om? Roslagsleden ligger där pilen pekar i Stockholms län. Går igenom flera kommuner längs med kusten, fina Roslagen. Och Roslagsleden lite i siffror. Den är då 19 mil lång. Och har 11 etapper. Den går från Danderyd i söder upp till Grisslehamn i norr. Vi är 6 kommuner som samarbetar med att göra allt för den här leden. Vi har inte ett till exempel regionalt samverkansorgan eller liknande, utan vi är 6 kommuner som har alla rollerna man kan ha för att sköta en led.
Vi har cirka eller exakt 125 stycken markägare som äger marken som leden går på. Vi har funnits i 45,5 år. Här är två stycken bilder från när Roslagsleden invigdes vid Angarsängen. Det finns en spännande historia som jag skulle kunna hålla bara föredraget om den invigningen. Men den får ni ringa upp mig och höra om senare. Eller gå leden om kanske 2 år eller så kanske vi har bra naturvägledning kopplat till den här historien. Vi har massa föreningar som är aktiva i området. Vi har en hel del företag som är intresserade av Roslagsleden. Flera myndigheter som vi behöver samarbeta med. Och tusentals olika sorters vandrare på den här leden. Och där någonstans sitter vi i mitten, vi kommuner, och funderar på, jaha, vad är det här egentligen för led? Vad har vi för organisation för allt det här? Hur samarbetar vi? Vad finns det för utbud? Vad är sammanhangen man är aktiv i kopplat till den här leden? Och vad är berättelsen om Roslagsleden? Och de här sakerna satt vi och funderade på och pratade om. Och därför och kunde ringa in att vi har en hel del styrkor kopplat till den här leden. Vi har fantastiska möjligheter av olika sorters miljöer. Den går från tätortsnära, in i kulturmiljöer, längs med vatten, in i djupa skogar. Man kan se hur ett aktivt skogsbruk pågår. Och de här underbara små vackra sjöarna man går igenom i de djupa skogarna är också något unikt och fint att lyfta fram. Vi har många engagerade aktörer. Och Roslagsleden i sig kan också berätta en historia om hur friluftslivet har växt fram i Sverige. Vi har också en rikedom av olika sorters vandrare. Det är lätt att ta sig till den här leden, vilket gör att många olika sorters vandrare vill komma hit. Och det gör också att vi har en del att navigera i. Allt det här med de olika aktörerna. Förändrade friluftsvanor, de här cyklisterna som plötsligt dyker upp, är en del. Och hur man vill vandra förändras. Och förståelse av allemansrätten ser vi en förändring inom. Och hur bygger vi upp den här långsiktiga relationen med markägare? Det är några saker som vi behöver navigera oss i. Och därför så startade vi det här projektet Samverkan för Roslagsleden, som är finansierat av Lona. Och Lona är helt avgörande i det här. När vi är 6 stycken olika aktörer som inte har en gemensam organisation med ett eget som kan vara en juridisk part, så behöver vi riktade medel för att kunna göra sådana här samverkansarbeten. Men syftet med det projektet vi håller på med är att skapa en sammanhållen vandringsled där vi kollar på de olika upplevelserna och vill få någon form av likvärdighet längs med leden. Och just det här projektet vi jobbar med är fokuserat på organisatorisk och strategisk förstärkning. Vi är alltså inte ute och sätter upp nya skyltar, utan vi funderar på hur ska de här skyltarna se ut eller vad det nu är vi ska jobba med. Och vårt mål är att göra en vandringsled som inspirerar människor att utforska och utveckla sin kunskap och intresse för att vistas i natur. Och i det här projektet så har vi då 9 aktiviteter. Och här ser ni dem. Och en av de aktiviteterna är naturvägledningsplanen. Men vi ska också utreda vad vi har för utbud och riktlinjer för underhåll och liknande. Men en av dem är just naturvägledningsplanen. Och just den här naturvägledningsplanen, den började med att jag ringde Anders Arnell och pratade med honom och funderade på vad skulle vi kunna göra, vad finns det för stöd att få, är naturvägledningsplan för en vandringsled intressant, är det intressant utifrån ett nationellt perspektiv, är det här någonting ni tror att vi kan få pengar för inom Lona, och är det något ni skulle vilja vara med på? Och det samtalet mynnade sedan ut i att vi sökte de här medlen för den här aktiviteten, där vi ville att en plan skulle fungera som ett verktyg för stöd för att planera, prioritera, följa upp och utveckla berättelsen om Roslagsleden. Så det är en ganska omfattande och ett högt mål vi ville göra med den här naturvägledningsplanen. Och från början så såg vi lite att den gick parallellt med alla andra projekt. Eller liksom att den kanske stod lite utanför, de andra hängde mer ihop. Men ju mer tiden har gått och det arbete vi har gjort, så ser vi att naturvägledningsplanen blir mer och mer grunden för allt annat arbete vi gör. Att det är den här berättelsen som vi vill berätta som kommer att vägleda oss även i skötsel och liknande. Men planen för att ta fram den här planen, inom parentes cirka,
är någonting i stil med det här. Vi är liksom inte klara med en plan, och det är det som också är lite liksom utmaningen. Vi sitter fast lite i att vi skulle behöva en organisation för att kunna bygga en organisation för att kunna få en organisation. Så vi måste jobba lite löpande med att inte riktigt veta vad som kommer sen. För vi har inte den organisationen som kan göra väldigt tydliga projektplaner. Men ungefär så här ser det ut. Vi har hållit på och tagit reda på vad naturvägledning är för något, och det skulle jag säga att den är vi förhållandevis klara med i gruppen. Nu pratar vi i den här gruppen, som de här samarbetskommunerna, om naturvägledning som en ganska självklar sak. Om vi använder oss av det ordet att nej, men hörni, vi måste tänka på naturvägledningen, eller vad tänker besökaren här, eller vad kommer det bli upplevelsen av att vi väljer den här sortens skötsel eller liknande, vilket är inspirerande. Och mycket varför vi har fått det här på plats är för att vi har haft en workshop med CNB som vi ska visa lite bilder från snart. Så det vi ska göra nu under våren är sammanställning och planering för hur ska vi gå vidare. Och vi förstår att vi kommer inte kunna få en sån där fantastisk naturvägledningsplan som Höga kusten i år. Utan det är ett stort omfattande arbete som kommer kräva mer resurser och bygga ut det vi håller på med. Men vi vill bygga en ram och prototyp och någonting att använda och fortsätta samtala om. Vi kan inte hinna med att liksom samverka med 45 stycken eller 125 stycken markägare och alla föreningar nu under våren. Utan det får komma. Men någonting att börja bygga med är det vi ser framför oss. Och så vad nästa steg blir ifrån det. Det måste vi ha den där naturvägledningsplanen för att veta. Men vi hade en helt fantastisk workshop den 23 november tillsammans med Per Bengtsson, där alla kommuner var med. Vi var vid Vira bruk, vilket också var väldigt så här, i efterhand strategiskt smart. Vira bruk är en av våra största företagare längs med den här leden som lockar tusentals besökare. Det är många som skulle kunna lockas ut på leden genom Vira bruk. Och Vira bruk var också med och presenterade sin verksamhet och vad naturvägledning skulle kunna betyda för dem. Och vi fokuserade på besökaren under den här workshopen. Där vi funderade på varför ska besökare vandra med oss och vilken typ av besökare skulle kunna komma. Och det här som ni ser till vänster är hemläxan. Innan vi kom till det här mötet skulle alla kommuner fundera på att det är en person som ringer och frågar varför ska jag vandra Roslagsleden? Och sen några frågor kopplade till det. För att sen koppla an det till att okej, hur möter Roslagsleden det idag? Och vi gick ut och kollade på det bedrövliga skick våra skyltar är på. Och hur svårt det var vid Vira bruk, som är en av våra entréer, att överhuvudtaget veta att Roslagsleden passerar förbi. Så det var nog en eye-opener för oss alla, tror jag. Nu ska vi bara se. Hur mycket tid är kvar? Det skulle jag hålla koll på, det lovar jag. Du har 8 minuter kvar. Ja, jag kan ju verkligen andas också. Och när vi då kollar in vad som är liksom de särskilda nycklarna för det här arbetet. Jag har ju redan då beskrivit att vi ser hur naturvägledningsplanen växer för oss. Alltså dens potential till att hjälpa oss i olika delar. Per Sonnevik, du pratade om att vi har skyltar och broschyrer och liknande som berättar en berättelse. Men sanningen är ju också att hela leden berättar en berättelse. När jag kommer till de här trasiga spängerna och liknande så säger det mig någonting. Det är svårt att säga, här ska vi ta hand om naturen och det är nu allemansrätten vi vill kommunicera. När våran förvaltning av leden säger någonting helt annat. Och där ser vi att just naturvägledning och perspektivet som naturvägledning kan ge oss i arbetet hjälper oss. I även skötselplan och hur vi vill dra leden och hur vi vill att den ska lyftas fram för besökaren. Men några nycklar i arbetet, och det här kan utveckla eller vara ännu fler. Men det vi har sett här är att en av styrkorna med just naturvägledning som koncept är att vi utvecklar ett gemensamt språk när vi pratar om leden. Både internt mellan oss men också när vi ska prata med andra. Att vi kan använda samma språk. Vad är en persona? Vad är en brukargrupp? Vad är en upplevelse? Och det är när vi börjar använda de där språken gemensamt som vi kan börja jobba med den här frågan. Vi ser också styrkan i att olika aktörer inspirerar varandra, som när jag pratar om Vira bruk. Deras ögon på vårt arbete ger oss otroligt mycket mer än att vi själva ska försöka fundera på hur brukarna ser på oss. Att då vara och prata med brukarna blir betydligt mycket mer givande.
En annan nyckel för att det här överhuvudtaget ska funka är aktiva föreningar och företag som ligger på och säger det här är viktigt, vi vill använda den här leden, den är en förutsättning för vår verksamhet. Vi kan få ut fler människor, de här värdena med en led som folkhälsa eller livsstarka lokalsamhällen och liknande. De finns ju inte bara för att leden finns, utan de finns för att någon lyfter leden där på plats och då måste leden gå att lyfta. Jag har redan pratat lite om riktade medel och det värdet som finns i riktade medel. Det är en hel förutsättning för att vi ska kunna jobba med det här, för att kunna få en organisation på plats. I alla fall i startskottet eller i startdelen för ett sånt här arbete så behövs det riktade medel som kan hjälpa oss med en gemensam budget. Bara en sån sak hur vi upphandlar är ett gytter för att vi allihopa har olika organisationer, kommuner emellan. Och då behövs det en gemensam budget som kommer någon annanstans ifrån. För det är svårt att få ihop det mellan oss. Aktiva föreningar och företag, viktigt. Men också aktiva vandrare. Det finns en fantastisk Facebookgrupp som heter Roslagsleden. Som administreras av Gunnika bland annat som är här idag. Men också aktiva vandrare som ställer frågor och lyfter och gör att vi kan få syn på olika saker. Att vi får frågan att hörni, nu är det något som är uppkört här, den här leden är förstörd på den här delen. Ja, men då kan vi ringa till markägaren och säga vi har fått in den här frågan från en vandrare, vad är det som händer i det här området? Så aktiva vandrare, och hur gör man då för att möjliggöra för vandrare att vara aktiva? Jo, genom bland annat naturvägledning. Sen Centrum för naturvägledning. Utan er så skulle inte vi ha det här projektet och de här begreppen och de här redskapen för att kunna utveckla det här. Och det stödet som ni kan ge uppmanar jag alla som är på det här mötet att försöka dra lite i. Men inte för mycket, för vi behöver det också. Så ta inte allt stöd. Sen en annan nyckel som vi inte har lyckats lösa men som också tar mycket tid och resurser och lätt ses som en bagatell är det här med praktikaliteterna. Sätter jag inom situationstecken, svårt att säga vad det är. Allt ifrån, ja men låt säga att vi vill ha skyltar. Vad ska vi ha för tryckeri och hur fungerar det när vi är 6 stycken olika kommuner? Filförvaring, vart lägger vi utkastet till naturvägledningsplanen? Arkiv, alltså de här bilderna som finns från förr, de ligger utspridda längs med alla kommuner eller i någon annan skrivbord eller liknande. Och hur sköter vi fakturering? Det är sådana där nycklar som behöver diskuteras när man tar fram en naturvägledningsplan eller vad man nu vill jobba med. För den är mycket mer komplicerad än vad som först kanske som föreställningen är från början. Jag tror att det var ungefär det jag ville säga. Vi har roslagsleden.se där ni gärna får komma gå in. Ni får gärna kommentera, som sagt aktiva vandrare men kanske också aktiva människor som inte ens är på leden kan komma och ställa frågor där. Nya ögon är jättebra. Vi har vår led genom en annan aktiv förening, SDF. Har jobbat med Roslagsleden på naturkartan. Där även vi kommuner är med och jobbar med den. Och det sista jag vill säga är just det jag har sagt nu 1000 gånger. Ju fler andra som kommenterar och är delaktiga i det här arbetet, desto bättre kommer det bli. Så jag tror att det är dags för frågestund nu, så jag hoppas att jag kan få några frågor som också utvecklar oss. Tack Mia, jätteintressant. Tack för presentationen. Det har kommit ganska mycket frågor på chatten och Gunnika har varit väldigt aktiv med att svara på frågor. Tack Gunnika. Så ni som är intresserade av mer om Roslagsleden får jättegärna kika i svaren och frågorna där. Jag kommer lyfta några frågor som jag upplever som inte har svarats på. Och ni kan fortsätta skriva i chatten. Det går bra. Skriv gärna i chatten om ni har fler frågor. Det var en fråga om ungefärlig budget för hela leden. För hela leden eller för projektet? Det är två olika saker skulle jag säga. Det är två olika saker förstår jag. Men är det någon siffra? Men jag kan skriva den alldeles snart. Mm. Mer detaljerat så att jag ger det rätta. Sen var det en fråga också om det nationella ramverket för leder. Har ni använt det? Ja, och där kan Gunnika svara ännu mer. Gunnika har som sagt varit väldigt aktiv i det här projektet och skrivit olika utredningar kopplat till det här. Och hon tar sitt avstamp i de här nationella ramverket för vandringsleder. Som har varit, både hennes arbete men också de här riktlinjerna har varit väldigt, väldigt användbara. Också för att sätta ljus på komplexiteten
kopplat till en vandringsled. Det är lätt att tänka att det handlar om att bygga spänger, men det är så mycket större än så. Mm. Ja, ja, bra. Det var också en fråga här om vem som officiellt är huvudman. Vem har tagit den pucken och hur har ni fördelat kostnader för drift och underhåll för leden? Ja, det är delat oss emellan. Så det finns inget, vi är alltihopa. Varje kommun var för sig är alla de här olika aktörerna som man brukar måla upp att det ska vara en ledförvaltare, en ledansvarig och liknande. De är varje kommun var för sig. Så vi är uppdragstagare, uppdragsgivare i ett. Och vi har istället fått dela upp de olika aktiviteterna mellan oss. Vallentuna kommun samordnar arbetet. Men vi är inte en huvudman för projektet. Det finns tid för fler frågor. Vi har fått 150 000 från Naturvårdsverket för hela de här projekten med de 10 eller 9 aktiviteterna. Mm. Tack. Om det är någon som vill själv ställa en fråga så kan ni sätta på ljudet. Det går också bra. Det kommer en fråga här. Hur finansierar Vallentuna samordningen utöver bidrag från Naturvårdsverket? Det vi har gjort är att vi har gått in med egen arbetstid. För att också kunna få finansiering från Naturvårdsverket. Så det är enbart personalkostnader för huvudsakligen mig som vi går in med. Mm. Och det finansieras av den befintliga budgeten vi har. Vad har ni för tidsplan för arbetet? Det är en fråga för mig. Vad har ni för tidsplan för arbetet? När tänker ni att ni har ett dokument och hur lång tid har det då tagit? Vi började med det här i våren förra året med de olika aktiviteterna. Ska jag inte ljuga. Och vi hoppas på att under våren i kanske april att vi har första utkastet på naturvägledningsplan. Så sen under hösten ska vi liksom försöka baka ihop alla de här dokumenten som vi har tagit fram och alla utredningar till någon form av första handbok. Sen så har vi under nästa år på oss också som egentligen har gett oss tiden för att kunna dra ut lite på tiden. När vi gick in med ansökan. Och jag antar att vi kommer dra ut lite ut på den tiden. Men vi är så många aktörer så det går ganska fort och är ganska effektivt när varje kommun har sin grej som de jobbar med. Mm. Som ger till oss alla. Här står det en fråga från Paul Henningsson. Har ni funderat på specifika målgrupper i arbetet? Ja, i ansökan så står de som just börjat vandra, alltså nybörjare. Då hade vi en vision eller bild av, för det var också just när det håller på att prata så mycket om sabotagen uppe i fjällen och det stora påtryckningen som låg där. Så tänkte vi att ja, men våran led kan ju faktiskt bidra till bättre miljö där uppe genom att man på våran led får lära sig de första stegen i vandring. Att, hur ska man tänka på att det kan vara en väldigt pedagogisk led att använda sig för av innan man ger sig upp. På de mer avlägsna lederna. Så det var en tydlig målgrupp från början och den håller vi nog kvar vid. Men sen så breddas det där. Och det blir mycket barnfamiljer skulle jag säga när vi pratar. Vi vill gärna lyfta möjligheten för barn och unga att hitta ut. Sen så när vi väl hade den här workshopen så var det många som lyfte det. Men när vi sen började jobba med de olika målgrupperna så glömde vi lite bort den. För det är nästan lättare att jobba med andra. Både mer komplicerade som exempelvis. Ja, men de som kanske inte kan gå de här jättelånga etapperna utan vatten. Eller liknande. Men också de mer traditionella scouterna och liknande. Det är lite lättare att jobba mot än barn och unga. Mm. Även ifall barn och unga är några som vi vill nå. Jätteviktig målgrupp. Och ganska vanlig målgrupp tror jag också. Även om man kanske inte då går hela leden. Men man kan få gå en del av leden. Mm. Dagsaktivitet. Mm. Paul, jag ser att du har skrivit en fråga till. Vill du själv ställa den? Det kan vara trevligt att höra din röst här på webbinariet. Du har ställt en fråga om feedback. Paul Henningsson. Hej, hej. Jag vet inte om det hörs. Jag stänger om min mikrofon här. Men tack, Myra. En fantastisk presentation och väldigt inspirerande. Man vill ju snabbt åka dit helt enkelt. Jag tänkte mest om ni i ett kartläggningsskede här har tittat på lite vad som gjorts tidigare av andra aktörer. Kanske har det samlats in feedback från besökare, om det har varit intervjuer eller enkäter eller om man haft grupper kanske. Ja, lite som ni tar med er in och i så fall
vad har ni fastnat för i den typen av undersökning? Mm. Först då, om vi inspireras av andra, så skulle jag säga att ja, verkligen. När det kommer till just naturvägledningsplan så har vi kollat mycket på Höga kusten hur de har jobbat. Det nationella ramverket har varit som sagt otroligt inspirerande, just framförallt i att lyfta komplexiteten i det. Det är omöjligt att inte kika på Bergslagsleden. Kanske också för att de har så aktiva filmer att titta på, som man blir inspirerad över hur de jobbar. Sörmlandsledens organisation är otroligt inspirerande, hur den har byggts upp och de utmaningar de står inför. Och där har Gunnika också gjort ett fantastiskt jobb i att visa och synliggöra för oss hur andra jobbar. Gällande brukarundersökningar så har vi inte aktivt jobbat med det än. Och mycket handlar om att vi har sett att vi behöver en organisation som kan ta emot det först. Men vi har en aktör som heter Visit Roslagen som har mycket mejlkontakt med många vandrare, och det ger oss en insyn i vilka frågor som är återkommande. Men inte så att det har varit aktivt och systematiskt. Jättebra, tack. Du har nämnt två gånger att Höga kusten har en naturvägledningsplan, och jag lägger en länk i chatten här till en dokumentation av arbetet med att ta fram den vandringsleden, eller den naturvägledningsplanen. Och jag vill punktera att det är alltså Höga kusten, men också Kvarkens skärgård i Finland, som tillsammans är ett världsarv, och naturvägledningsplanen gäller för hela världsarvet. Men på de här sidorna som jag länkade till nu i chatten, där kan man läsa om arbetet med workshoppar, och man kan också ta del av själva den färdiga planen. Vi kan ta ett par frågor till här. Det var en fråga om det finns någon aktör som jobbar med paketering och vandring i sin kommersiella verksamhet då till Roslagsleden. Kanske jag egentligen borde då lyfta Gunnika igen. Kanske till och med du vill svara, Gunnika. Sätt på ljudet, Gunnika, om du har något svar på den här frågan. Nej, vi väntar. Vi tar en annan fråga så länge. Ja, okej. Gunnika, välkommen. Det är mig. Hej. Jag vet inte om jag hörs. Jo, du hörs. Hörs jag nu? Ja, vad bra. Jo, om det finns aktörer som paketerar vandring på Roslagsleden, så är det finns det några få. Visit Roslagen är väl en del av det, men det är ingenting som är i stort samordnat, kan man väl säga. Men det finns några få aktörer, men man skulle kunna ta ett större och bättre grepp kring det, att samordna det bättre och få en bättre helhet längs hela leden. Tack Gunnika. Nu stängde du av ljudet för dig själv, Per. Jag stängde av mitt eget ljud. Det är inte bra att göra när man ska prata. Det har stannat av med frågor. Är det så att ni har ytterligare frågor, ställ dem i chatten och då kan Mir svara på dem där. Det har kommit många tack och inspirerande kommentarer till din presentation, Mir. Så det är roligt att se. Att även deltagarna här på webbinariet tyckte att det var ett bra val att be dig att berätta om arbetet. Och det är ett jättefint arbete, verkligen, tycker vi också. Vi tar en liten paus här. Vi kör igång klockan 14 igen. Ja, hej, välkomna tillbaks till webbinariet. Jag tänkte jag ska börja här nu med att lite kort sammanfatta några av de goda exempel som har kommit in via en Google-fil som jag uppmanade i inbjudan att fylla i. Det är några stycken som har fyllt i där, och jag har försökt sammanfatta det lite grann. Jag kan också säga att allt det här kommer ni få sen i efterhand lite sammanfattat i dokumentationen från webbinariet. Men om man tittar på de här exemplen som har kommit in, så handlar det mycket om att kommunicera helheten av upplevelsen. Det är någon som berätta också, tipsa om att ja, men även kaféerna, uthyrningen, kollektivtrafiken, de är också en del i upplevelsen. Tänk gärna på det när ni planerar en led, och tänk gärna på det när ni tänker på att kommunicera med besökarna. Det föreslås att man ska jobba med översikter och att besökarna ska kunna få en överblick över helheten och välja sin upplevelse, sitt besök
utifrån en översikt. Och då är det också bra att ta fram naturvägledning för de olika delarna, men naturvägledning som hänger ihop med en röd tråd för hela leden. Det uppmuntras att kommunicera med de ovana och att man kanske ska kommunicera om leden på ett annat sätt än för de som är vana. Till exempel att ange tidsangivelser som ett komplement eller istället för att ange distans på en led. En klassiker som nämns här är att ha skyltar på leder som berättar om saker som man passerar. Och det kan ju berätta om gärna om det som man passerar, alltså som man verkligen kan uppleva på plats, som man ser, som man kan känna på och som besökarna då genom en skylt kan få en ingång till att lära sig mer om och bli ännu mer nyfikna och bygga en relation med och skapa en förståelse kring. Man kan berätta om lokala sägner, karaktärer och berättelser, kan förvisa vad man har gjort i geologiska fynd. Och man kan också kan berätta om vad man kan få ytterligare information. Museer som man kan besöka längre fram. Men kan också att använda QR-koder eller annat på ett annat sätt. Visa vad man kan nå fördjupad information via sin telefon. Det kan handla om mer detaljerad information. Det kan handla om audioguider, någon som berättar någonting. Det kan också handla om filmsnuttar. Och det finns många exempel på den typen av arbete. Men QR-koder kan ju också vara bra för tillgängligheten, som det tipsas om här. Jag ska byta till den andra sidan här, ska ni få se, det finns en sida till. Tillgängligheten. För de som kan få svårt att läsa så kanske man kan få texten uppläst eller informationen uppläst. Och som många av er känner till så kan man ju också komplettera med upphöjd text eller sån här punktskrift för de som har svårt att se. Det tipsas också om appen StorySpot. StorySpot är en app som man kan använda för audioguider. Och det tipsas också om sån här vevlåda kallar vi det för. Men alltså mekanik som gör att man tillför energi, man skruvar på någonting, man pumpar på något sätt eller man gör någonting aktivt som så alstras el och det är en ljudguide kan komma igång. Vilket kan vara bra på ställen där man inte kan dra en vanlig kabel i marken och få till el eller ha solpaneler, solceller. Och då tipsas det om U-turn, men det tipsas också om en webbspelare som heter Story 2058. Sen ges ett exempel på en barnled som verkar vara väldigt interaktiv och som finns utanför Falun. Där man får följa två barn på 1600-talet. Och sen så tipsas det också om att man bör följa upp hur många använder de här apparna och den här naturvägledningen man har placerat ut. Och vad tycker de som använder den? En självklarhet kan man tycka, men det används, man gör det förvånansvärt lite. Som jag nämnde så kommer vi skicka ut lite sammanfattning av det här sen. De här nedskrivna tipsen. Nu ska vi få höra Anders Arnell berätta om tips och exempel från intressanta projekt kring natur- och kulturstigar runt om i landet. Och Anders, han jobbar också på Centrum för naturvägledning. Välkommen Anders. Då har vi Anders här. Så, tack så mycket. Anders. Mm. Hej allihopa, vi har träffats flera av oss, har noterat. Och den här bilden är från min hemmaplan vid Kjöla Vändersjön i norra Uppland. Jag ska presentera några exempel. Det blir några väldigt få egentligen nedslag av den enorma mångfald av stigar som finns. Vi hade ett seminarium för 3 år sedan om natur- och kulturstigar, ett inspirationsseminarium. Och med utgångspunkt från några exempel som lyftes då och några andra så ska jag göra några nedslag i naturvägledningen i Sverige med avseende på natur- och kulturstigar. Det finns ju oerhört många tips, också även en generell karaktär som vi bland annat har på vår hemsida. I mån av tid ska jag dra lite av det på slutet, annars så får ni det också med uppföljningen eller dokumentationen av det här webbinariet.
Ja, det blir först några stycken exempel som kommer att spegla lite av det som har tagits upp tidigare också om allmänna tips och en del av de funderingar som har kommit också i chatten. Vi hade som sagt ett seminarium som på Naturhistoriska riksmuseet i slutet av 2019. Det var delvis dokumenterat och det har jag åtagit mig att försöka ta tag i det igen här nu. Men en av de presentationer som var där var av Ekorrestigen som då var en alldeles ny stig vid Naturum Blekinge. Det är Robert Ekholm, föreståndare, som presenterar det. Och det här är ett exempel på ett grepp som man kan använda sig av på stigar. Jag ska säga det också, att de här tipsen gäller ju liksom natur- och kulturstigar. Men det är ju sånt man också kan utveckla längs leder. Hämta mycket idéer från arbetet med självguidande natur- och kulturvägledning överhuvudtaget. Och här får man följa med Currekott, ekorre, som och in i hens skog då. Så att det är ett intressant grepp tycker jag, inte bara för barn, att man har en berättare som följer med. Och det kan man fundera på om man ska berätta berättelsen om Roslagsleden. Kan det vara så att det finns någon berättare, det kan vara ett djur, det kan vara någon personlighet liksom, eller flera olika kanske längs leden. Det finns ju mycket kända rospiggar genom åren. Så att ekorren bor här i Brunnskogen och det här tog man fram som en del av en förnyelse av en gammal stig. Och man tog fram det som en del av ett live-projekt tror jag det var, som egentligen handlade om lövskogar liksom, i olika aspekter som både Länsstyrelsen och Skogsstyrelsen var inblandade i. Men det fokuserar mycket på barn i det här fallet, 8-12-åringar och lekfullt och fokus på snygg design, lekfullhet och att jobba med alla sinnen. Och det finns 15 stationer ute i Brunnsparken där i Blekinge. De har ju sina utmaningar eftersom det också är ett kulturreservat då. Nu försöker jag gå vidare här. Så. Jag tar mig lite från södra Sverige och lite bit norrut här. Det är ungefär samma breddgrad. Ett fint exempel tycker jag på en sån här självguidande naturvägledning som inte är en stig i sig utan som följer andra leder som finns i området redan. Men man har pekat ut vissa platser då. Och den kallas för Skogsmullestig och ligger på Kullaberg. Och det är då förstås Friluftsfrämjandet eftersom det är Skogsmulle. Man har en väldigt bra samverkan med Friluftsfrämjandet här överhuvudtaget och ja, fin samverkan överhuvudtaget med från Kullabergs naturreservat och Naturumsidan. Så det här pekar ut ett antal platser på Kullaberg där man kan följa Skogsmulle. Eftersom det är lite Skogsmulles agenda också så är fokus ganska mycket här på allemansrätten och vad som gäller i reservatet. Men på varje plats finns det också ett uppdrag från Skogsmulle. Till exempel, gör som Skogsmulles kompis Laxe och lägg handen på en av klipporna. Hur känns den? Eller man får besöka Kullamannens grav och då står det blunda och lyssna. Vad hör du? Så att man uppmanar också till att stanna upp och faktiskt uppleva saker på de här platserna. Och den invigdes då för 4 år sedan ungefär då. Sen också invigs nya stigar där bland annat under friluftslivets år. Sen kommer vi tillbaka till de här vevlådorna eller vevmojängerna som de har valt att kalla det för. Vid Naturum Tåken. Det här är tidigare föreståndaren Malin Granlund Fält som står även vår vinterdag vid Tåken. Vid en sån här U-turn då. Det här är ett användbart redskap tycker jag, eller tycker vi, som finns på ganska många platser nu. Både i natur- och kultursammanhang. Och den här använder sig faktiskt Malin av som en del i ett... det här togs fram en projektplan här. Enligt den modell som Per redogjorde för som kommer från den här handboken i natur- och kulturvägledning. Inventering av värden, analys av besökare och aktörer. Man valde ut utifrån det då, platser och teman för de här 8 punkterna tror jag det är. Längs den här stigen som går längs stranden av södra Tåkern där man tidigare inte hade så mycket intressant för besökarna. Man jobbade i en arbetsgrupp med Naturum och Länsstyrelsen i övrigt och också Tåkerns fältstation. Det invigdes för snart 5 år sedan då. Och det intressanta tycker jag är att det här hade Malin valt och gick då den här kursen som vi har. Jag vet om Per nämnde, som heter Naturvägledning för yrkesverksamma som har gått nu i 13 år eller någonting. Som kommer tillbaka hösten 2023 där jag vet att flera av som lyssnar på det här har gått kursen. Och då får man då göra ett projektarbete som en del av sina hemuppgifter där man analyserar och reflekterar över ett eget projekt som man har gjort eller håller på med. Och då använder sig Malin av den här planen som ett projektarbete. Det är ett fint exempel tycker jag. Som sagt, kursen kan rekommenderas och att gå U-turn-stigen i Tåkern kan också rekommenderas. Man hade också lagt ner jobb på att hitta flera olika inläsare så det ska bli en variation och lite mer levande. På det här seminariet som jag nämnde hösten 2019 så var vi också ute i fält
ena dagen. Besökte två seminariet var i Stockholm då. Besökte två intressanta leder slash stigar i Stockholmsområdet under den här fältdagen. Och det första var en och sen går finns i Täby kommun som faktiskt har blivit prisbelönt för sitt arbete med tätersnära skogar. Här löper en led som heter Stolpaleden genom en skog som heter Stolpaskogen. Jag kommer inte riktigt ihåg varför den heter så. Men den är, vad heter det, 14 stycken punkter längs den här leden. Och det eleganta med den här är att den går. Den sträcker sig liksom från en väldigt välfrekventerad busshållplats som ligger vid en friluftsgård som jag även i det här fallet tror att det är Friluftsfrämjandet som har. Från den som heter Ensta krog så sträcker det sig genom den här skogen några kilometer till Visinge station, tror jag heter, längs Roslagsbanan. Så man kan alltså ta tåget upp eller bussen upp och gå till den andra stationen och sen åka hem. Så det kräver ingen bil och man får gå en sträcka och behöver inte gå tillbaka. Elegant lösning tycker jag i sådana här tätortsområden i alla fall. Och det är både natur- och kulturhistoria längs de här, den här leden. Och det finns övningar för skolor som man har tagit fram till detta. Och det här är ett brett samarbete som där man involverar både Friluftsfrämjandet och Naturskyddsföreningen, Hembygdsföreningen och Turistföreningen i det här samarbetet. Så det har varit väl förankrat och ett kul exempel faktiskt som man kan passa på att besöka när man är i Stockholmstrakten. Och sen har vi det som heter Hjorthagens natur- och kulturstig som nu ligger verkligen i stan. Då. I, bland annat i gamla stadsdelen Hjorthagen så ligger upp mot Ropsten och det nya som heter Norra Djurgårdsstaden som är liksom mellan gamla Hjorthagen och Nationalstadsparken. Här lyftes det fram alla möjliga aspekter av både byggande och kulturhistoria och hur man, vad ska vi säga, och naturvärden i ekoparken inte minst då. Och en intressant aspekt på den här stigen tycker jag, eller är, som vi vill lyfta fram här på seminariet var att den är utvecklad 2013-14 också i dialog med medborgarna. Så man alltså hade dialog med ett 50-tal personer, både barn, ungdomar och vuxna som fick komma med förslag och så har man baserat sin förnyelse av den här stigen på den här medborgardialogen. Den finns ganska väl dokumenterad, så nu skulle vi kunna dela för den som är intresserad. Nu är vi i Stockholm. Då ska vi bara ta oss upp till Norrbotten lite snabbt så där. Jag har hittat två exempel från Norrbottens län där som man kallar för upptäckarplatser. Det är ju inget vedertaget begrepp så, utan det kan betyda väldigt olika saker. Ett exempel är från en naturstig i en kommunal reservat som heter Riekola Vällivara som jag tror ligger i Haparanda kommun. Där Thomas Öberg som har gjort mycket skyltar och som också håller kurser för oss på ämnet att skriva om natur har vi också gett ut en bok som han har författat. Det kommer väl snart en ny sådan kurs tror jag. Men det blir nog inte förrän till hösten, men det kommer den i år i alla fall. Och den här upptäckarplatsen handlar mycket om att ge uppdrag till barn. Att liksom spana, upptäcka och leta efter saker. I det här fallet handlar det om historia, just den här skylten. Den andra bilden är från Abisko nationalpark och föreställer det är ju liksom handlar om upptäckande det också, men här är idén liksom att genom de här rören så ska man rikta blicken mot de mål som beskrivs på de här skyltarna. Det är förvånansvärt effektivt faktiskt att rikta blicken mot en viss företeelse, träd eller fjälltopp eller vad det nu kan vara. Så prova gärna det om ni är där och spana gärna in om vi har kurser på gång med Thomas Öberg. Slutligen då så finns det ju en uppsjö av så kallade sagostigar som är gjorda för barn och en av de mer kreativa är förstås den på den här bilden som är lite extra påkostade var prinsessan Estelles sagostig vid Naturumtåkern eller vid Tåkern och jag tror att det var så att det var, jag tror att hon är hertiginna av Östergötland eller sånt eller blev när hon föddes och då skulle ju då gör sen någon sorts present till henne då så blev den här stigen och den är väldigt rolig och den innehåller teckningar av Ulf Lundqvist bland annat runt den här så det kan man också gärna ta besöka. Den har också figurerat på en bild från Per tidigare med en omslagsbild på den här naturvägledningshandboken. Vi ser några andra exempel här som jag har listat och det är mest från Naturum eftersom vi också har gjort en inventering av hur Naturum jobbar med natur- och kulturstigar. Det sista exemplet från Malmköping är mer av en turistmål som handlar mer om att levandegöra kända sagor helt enkelt.
ett ganska stort turistmål som är öppet på sommaren, tror jag, som heter Sagostigen i Sörmland och Malmköping. Ni har hemsidan där. Då har vi gått 10 minuter, tror jag. Det här är ju liksom min sista bild som handlar om en massa exempel på vad man kan läsa mer. Nästan allt det här kommer från CNV, så vi kan ju dela det liksom i efterhand. Bilden är från Tjäderstigen som är i Tyresta, strax utanför Nationalparken, som är en kombinerad kunskaps- och äventyrstig. Den har också fått efterföljare bland annat på Söderberget i Sundsvall. Men det finns tidigare webbinarier, handböcker, webbsidor, naturvägledaren som vi har gjort, och även den här utmärkelsen som vi har delt ut 2 gånger, årets naturvägledning, har ju omfattat flera jättefina exempel på självguidande natur- och kulturvägledning. Så den kan man också kika på. Men det här kan vi gärna, ja, vi delar ju presentationerna, men man kan också dela de här specifikt webbsidor som vi har, så kan man gå vidare och inspireras ännu mer. Och med det så tänkte jag tacka för mig. Tack, Anders. När vi skickar ut... Oj, nu ekar det lite grann. Jag kan stänga av min... När vi skickar ut dokumentation från det här webbinariet, så kan vi skicka med länkar också till de här tipsen som Anders hade. Det har kommit 2 frågor och jag är osäker på om vi är rätt aktör att svara på den ena. Det handlar om hur skylta... genom stad, alltså skyltar på leder och stiga genom stadsdelar i Stockholm har klarat sig från klotter och sabotage. Är det någon av er deltagare som har erfarenhet av den frågan, så kan ni jättegärna svara i chatten. Det var också en fråga om vad företaget heter som tar fram U-turns, alltså de här webbmojängerna som var med på flera bilder. Jag minns inte just nu faktiskt, men det går att söka på nätet efter dem. Och jag minns inte det heller. Jag kan bara säga det att det hade gått 5 år när vi var i Hjorthagen från att man hade gjort den här förnyelsen. Det var förvånansvärt fritt från klotter i alla fall där. Men det, jag kan bara svara för det området. Men där kan man alltså åka till Ropstens tunnelbanestation, gå mot Hjorthagen och så går man den där stigen. Det är återigen ett tips om man är i Stockholmstrakten. Mm. Tack, Anders. Mm. Här kommer Paul tipsar här. Företaget heter, och han är inte med här, men Blackbox. Det finns i chatten. Yeah. Så att, ja, hoppas det går. Då ska lite vi, mycket mer exempel vi, finns, men det är bara att söka på våra länkar sen. Mm. Tack. Tack. Då ska vi gå vidare till gruppsamtal. Jag ska få berätta lite om det. Vi tänkte ha samtal i grupper så att ni har möjlighet att prata med varandra och dela tankar med varandra. Ni kommer då bli slumpmässigt utplacerade i grupper, så ni behöver inte göra något mycket för att hamna i rätt grupp. Och då kommer ni få en, kommer det dyka upp en liten ruta där ni trycker på OK för att komma in i gruppen. Och vi uppmanar er att fokusera samtalet på hur din organisation kan förbättra, lyfta vandringsleder och stiga med hjälp av naturvägledning, och vad ni behöver hjälp med. Vi uppmanar er att se till att alla i gruppen får prata ungefär lika mycket. Ni kommer ha lite mindre än 20 minuter på er. Och vi skulle också vilja uppmana er att en av er i gruppen, alltså en av er i gruppen, och ni kommer vara runt 4 personer varje grupp, en av er går in på en länk som vi kommer lägga här i chatten, och där skriva anteckningar. Skriva ner någonting på ett samtal. Där kom länken i chatten. Klicka. Är det en av er, är det bra om som går in på den länken när ni väl kommer in i grupprummet. Vi kommer inte, det finns möjlighet att skriva namn, vem som är med i gruppen. Vi kommer inte sprida namn eller vad ni specifikt tycker och skrivit ner i dokumentationen sen, utan vi gör det anonymt sen. Och vi kommer göra som sagt en samlad översikt och skicka ut som dokumentation. Jag vill också säga så här, vår erfarenhet är att när vi väl delar ut i grupper så brukar, är det alltid några stycken som brukar avvika. Och för att se till att vi får fullstora grupper så uppmanar jag de av er som inte vill vara med på just det här gruppsamtalet att ni avviker nu och inte när vi väl har delat upp i grupper.
Det får ni jättegärna återkomma sen också. Vi kommer ha en samtal allihop tillsammans runt 20 minuter. Men jag hoppas att alla vill vara med på det här gruppsamtalet. Man kan sitta tyst om man vill. Jag hoppas ni har haft ett bra samtal, och jag skulle vilja höra om det är någon som av er som har varit ute i grupperna, att om ni vill lyfta någonting som ni har pratat om. Till exempel om hur organisation kan arbeta med att förbättra och lyfta vandringsledare och stiga, eller vad ni behöver hjälp med. Är det någon av er som skulle vilja säga någonting? Ja, Micke tar ordet då. Örnsköldsviks kommun satt i grupp 2 här, men jag har en fråga om att samordna de tekniska liksom grejerna som finns. Nu pratar man om det U-turn, men det kanske finns de här siktrörerna. Vi kan ju ta fram egna, men det finns ju de som har gjort hundratals, så det är lika bra att köpa dem. Att man liksom hittar dem på något ställe, det är inte så lätt att hitta sådana saker. AR, VR pratar vi om. Vad liksom, finns det något bolag som är liksom duktigare än någon annan på att göra de kodningarna, eller måste vi liksom börja på ruta 1 varje gång? Så liksom ta fram liksom en lathund på något vis. Mm. Och där hjälper vi gärna till, vi på Centrum för naturvägledning. Jag kan säga, alltså, vi har ju koll på många av de här exemplen. När det gäller rören så är det ju Abisko som har, det är Natur och Abisko och Länsstyrelsen i Norrbotten som har tagit fram dem. Man kan prata med Lou Fisher på Natur och Abisko. Vi kan hjälpa till med sådana frågor. Jag kan också nämna att vi har en webbsida med många, många tips, och just när det gäller så digitala tips så har vi försökt att hålla den uppdaterad med ARV och så vidare. Så man kan gå in på metoder under vår webbsida och sen digitala verktyg. Ja. Jag kan också nämna att jag kommer i slut, precis innan vi skiljs åt, så kommer jag visa att det finns några sidor här i den här Google-filen där man kan också skriva lite efterlysningar om man vill. Om man vill ha kontakt med varandra eller få in tips på olika sätt. Har vi några fler som vill berätta vad ni har pratat om i er grupp? Jag skulle vilja be grupp 1. Grupp 1 tycker jag skrev en del intressanta saker. Jag har spanat lite grann här vad ni har skrivit. Är det någon från grupp 1 som skulle vilja berätta vad ni har kommit fram till? Ja, tiden gick ju ganska fort där. Vi han är mer eller mindre bara presentera oss, kändes det som. Men nu ser jag inte anteckningarna där, men vi var ju bland annat tre länsstyrelser faktiskt representerade i den gruppen, så vi var överrepresenterade. Mm. Och det var väl ingen av oss, tror jag, som har någon övergripande naturvägledningsplan. Även om något län här jobbar med specifik plan för något område och så. Utan det här är, jag tror att vi har kämpat med våra naturreservat ganska mycket under åren och hålla dem i skick egentligen, och möjligen börja komma över ytan här med tack vare de senaste årens goda resurstilldelning. Så att det här med naturvägledning är ju intressant nu att komma vidare med i de områden som är i ordning och är så fina. Jag kan väl lägga till det då, Mattias Vejlens från Länsstyrelsen Gotland. Vi håller ju på med den blivande nationalparken i Bästeträsk, norra Gotland. Och där har vi ju på med naturvägledningsplan, men där har vi också inventerat upplevelsevärden. Men just vikten av det här, det påpekade du också i inledningsvis, just att inventera. Vad har vi för någonting? Vad är det vi vill visa upp? Vilka upplevelser vill vi att man ska ha med sig från området innan man börjar panga på med lederna? För att då låser man ju sig rent geografiskt vid lederna liksom. Så det är viktigt att tänka efter för. Precis. Ja, tack Mattias. Jag såg också att ni i grupp hade pratat om samordning med grannkommuner. Och att besökarna ju inte bryr sig om de här gränserna, utan man får tänka utifrån besökarens perspektiv. Värt att lyfta. Katrin eller Per, är det någon av er som vill tipsa om någon grupp som har skrivit något intressant? I grupp 7 så var det någon som hade, för vi pratar ju alltid inom naturvägledning att man utgår ifrån platsen. Men då var det någon som hade skrivit, men måste vi börja med platsen
först, eller kan vi först fundera på vilket samtal vi vill ha, alltså vilket budskap vill vi förmedla? Och det, ja, vi pratade lite grann om det här i storgruppen då, att så sa vi att visst kan man väl fundera på budskapet först och sen så hittar man platsen för det sen. Kanske mina kollegor som är mer, Anders, du kanske har några andra tankar kring det. Ja, jag har det inte just nu i huvudet, men jag tror att det kan vara så att liksom tema till exempel då, som liknar budskap lite grann, kommer in lite före val av platser faktiskt. Mm. Sen handlar det ändå om att använda sig av platsens inneboende möjligheter så mycket som möjligt. Men följer man den här planeringsmallen som Per berättade lite om i början, så har jag i alla fall för mig att val av tema, vad man faktiskt vill kommunicera, även om det kanske inte ska vara så ristat i sten, man behöver ju också lyssna in vad besökarna, det kan vara ganska öppet också, det kan vara bredare eller smalare beroende på sammanhang, men jag tror att det är något man behöver fundera över först, och det kan man lägga mycket tid åt alltså innan, för att det är som en hjälp också att göra ett urval av både platser och vad det är man vill lyfta fram. Men annars jag kan kommentera där att det har kommit in många kloka kommentarer som ni alla kan se här, och en är ju det här att tänka långsiktigt i grupp 7. Jag tycker man vill lyfta, för att ofta så är det svårt att se den här långa tidsperioden, men det är bara att se vilka gamla skyltar man ibland ser ut, att det är bra faktiskt att tänka långsiktigt på hållbara materialval och långsiktighet för att ha det perspektivet med sig helt enkelt. Hur gör man då, frågar någon. Där. Sen så är det ju flera som kommenterar att de vill ha en gå från det här klassiska tänket med leder och till skyltar till att hitta nya metoder och efterlyser spår på det. Och här har vi fått en del under webbinariet. Enkelt. Är det någon annan som vill berätta vad ni har pratat om i gruppen och vad ni behöver hjälp med? Det är många av er som pratar om appar och QR-koder och sådär. Och sen så är det några av er som skriver att ni gör det på flera olika språk. På Bergslagsleden och i Värmland så jobbar man med flera språk, verkar som. Och det är ju också väldigt spännande. Är det någon som vill berätta mer där? För det är ju också ett underhåll när man har flera språk. Ändrar man texten på svenska så måste man också ändra den på de andra språken. Hur tänker ni där? Min fråga. Kan jag säga någonting om det här från Bergslagsledens sida, och vi uppdaterar ju våra skyltar rakt av då på hela leden, på alla startplatser och etappmål då, som går i varandra. Och då planerar vi mycket på det här med språk såklart, och vilka språk och hur ska vi jobba med det. Och vi har valt att då lyfta fram det mest som vi tycker är viktigaste. Det är då allemansrätten har vi på tre språk, en grundläggande. Vi har ledinformationen på tre språk då. Och sen så har vi då tagit de brödtexterna kan man säga, och även lyft in dem där i naturkartan, där vi är ganska väldigt aktiva då, som är vår ledande app kan man säga, och även på vår hemsida då. Och då har vi valt engelska, tyska fortfarande då, och svenska. Vi tittar på lite andra språk men i dagsläget så, och då tänker jag att de här skyltarna ska kanske sitta i 10 år i alla fall då, med den språkinformationen. Och sen har vi QR-kod till det digitala som vi kan ändra på 10 minuter om vi vill såklart. Men det är väldigt mycket jobb att jobba med språk i den stora textmassan. Så är det. Tack. En sak som lyftes i gruppen, där jag lyssnade, grupp 2, det var ju det här med samverkan med markägare, och inte minst större markägare där man har rätt mycket bekymmer kan man säga kring både Sveaskog och Holmen nämndes i det här sammanhanget. Det finns mycket att göra när det gäller samverkan med de stora skogsföretagen. Jag vet inte om någon av er som tog upp det vill säga något om det, för det är en viktig aspekt tycker jag, i vissa områden i alla fall. Ja, jag var väl är den som har bjudit in till den nätverksträff den 2 februari om just Holmenfrågan, där de vill ha betalt för att vi ska vandra och gå och röra oss på deras mark. När vi egentligen lägger kanske 500 000 på föreningar som sköter om och städar och håller snyggt där, så egentligen är det bara en fördel att vi är där. Sen har jag också arrangerat en markägarträff där vi bjöd in ungefär
2500 markägare i hela Örnsköldsviks kommun till en hockeymatch med lite fika och grejer, och då var Holmen skogpart i den, och de vinner ju oerhört mycket på att träffa alla markägare på en och samma plats. Det blir perfekt liksom träff. 812 kom på den träffen. Men nu de spelar inte boll alls med oss, och vi tänkte gå vidare via Svenskt Friluftsliv och det här FSC-certifieringsorganet. Och ja, vi har inte tänkt lägga oss bryggen, men det är fler som har problem med det här, så kan jag skriva min mail i chatten, så bjuder jag in er till den nätverksträffen, och den är liksom lite, den är öppen. Vi vet inte var det landar någonstans. Funäsdalen och Vemdalen har ju samma problem med Holmen. Och vi är lite ute efter att leta någon som har kontakter med dem för att höra om det är samma tongångar överallt. Jag lägger min e-post i chatten, så kan jag bjuda in. Mm, jättebra, vi tar med det i dokumentationen sen. Sveaskog nämndes också, bland från södra Dalarna, att man har fått jobba mycket med. Det är ändå folkets skogsbolag, så att säga. Det var lite spännande att höra. Jag bor ju i Norrköping. Vi har väl Holmens huvudkontor här. Jag har inte hört att de här diskussionerna finns hos oss. Men jag har inte koll riktigt på hur mycket leder vi har på deras mark. Vi har ju sköta leden, vet jag, som går in på deras markområden. Du får gärna mejla mig efteråt, för jag skulle vilja ha kontakt med dig. Okej, okay, yes. De har en del marker i Roslagen också, så jag vet inte om ni är berörda av det, Mir, längs leden där. Nej, så inte just den aktören. Vi har många andra väldigt stora aktörer. Men, ja. Och här i Sydsverige, i vårt land, så har vi väldigt stor nytta av Sveaskog. Så det är nog väldigt personligt var i landet det är för någonstans. Så vi tackar dem för oerhört mycket när det gäller leder. Det är nog både var i landet, jag kan tänka mig, personberoende. Men det är ju spännande, Annika, om att få liksom tips av dig då, vad det som gör att det har blivit bra där hos er. Jag vet inte om diskussionen kanske inte ens har hunnit dyka upp här. Jag och min kollega, vi är ju ganska nyanställda, men som sagt var vi, det här är ju något som vi också får vara med och bevaka. Mm. Bra. Ja, är det någon annan som vill lyfta någonting från samtalen? Vi kommer att sammanfatta som sagt det som har skrivits, och det finns också från slutet på den här Google-dokumentet, så finns det några sidor man kan annonsera om man vill ha kontakt med andra, och man kan också lämna tips där. Jag har några avslutande ord här om webbinariet. Jag vill tacka er alla som har varit med och bidragit till det här webbinariet, och jag själv har tyckt det var väldigt roligt, och hoppas ni har tyckt det var givande och roligt. Och från sidan 27 i den här Google-filen, den här där ni har kunnat skriva, både inför det här webbinariet och nu också i gruppsamtalen. I den filen, där finns det några sidor där ni kan skriva ner tips och efterlysa saker, och vi kommer ha det här öppet fram till och med söndag, så att kommer ni på någonting imorgon, så det är bara in och skriva där, och sen så skickar vi ut med dokumentationen alla de här tipsen och efterlysningarna och hur ni nu vill ha kontakt med varandra. Vi har spelat in det här webbinariet också, vi kommer skicka ut den dokumentationen sen, vi kommer lägga det på en webbsida. Och om ett par minuter kommer ni få en utvärderingsblankett, några enkla frågor, hur ni har tyckt om webbinariet, som vi jättegärna vill att ni ska svara på. Och där kan ni också ge tips på fler webbinarier på andra ämnen eller liknande ämnen som ni tycker att vi borde ordna. Och som jag tidigare nämnt, så får ni jättegärna prenumerera på vår utskick, såklart. Ni ser QR-koden här, man kan också gå in på den där länken. Så ni håller uppdaterade på det här området. Det är vår viktigaste kanal för att kommunicera med er. Är det någon som har några saker ni vill säga? Avslutande ord, vi har några minuter kvar. Så går det bra att säga det. Vi stannar kvar här. Vi kan stanna kvar några minuter, men det är folk som vill småsnacka efteråt. Det går bra. Vi kan säga att vi officiellt avslutar webbinariet här. Och det finns möjlighet att prata lite efteråt om man vill också.
Tack för att ni var med.